har. Tanken är det att björnbärssnåren ska växa upp så vi inte ser ställningen mer. Men det här är början. Vi får se vad som händer under årens lopp. Men de växer kraftigt när de väl sätter igång. Och därför blir det spännande det här. Ha det så bra. Dagens datum. Och det är den 18 april 2004. Så. Hur det går med staketet där, hammocken? Jag tror att det går bra, men det tar några år innan det fungerar riktigt. Ja. Det ska växa ut det hela. Ha det så bra. Kan du göra en sån inspelning på? Ja. Så ja, bra. Vad är för datum idag, Hava? Det är den 16 månad. Juli månad. Och hur tycker du har gått med det här med 2004? Hur har det gått med björnbärna? Jag tycker det har gått bra det här, så att det får växa ut mer och mer. Det blir björnbär i år. Jag tror att det blir bra om värmen kommer bara. Det behövs mycket värme nu. Fukt har vi fått. Så det ska säkert bli björnbärssylt i år också. Så. Hej då. Ja, det är den 15 augusti idag och björnbären har verkligen, några stycken har börjat att mogna. Men av 14 dagar tror jag att vi kan göra ett bra björnbärssylt. Och den här hammockställningen, den har vuxit in bra i den här samlingen.